nu ska jag dra ut handen. Dra neråt. Inte uppåt. Nej. Vad är det här? Men. Nej, vill du höra det? Det ser mig äckligt. Sitter den last? Vad är det? Kolla profil. Ja, han sitter last. Jätte. Ja. Vi har på våra. Och tryck till. Dra bara. Tyst. Det är så svårt. Nu är han ute snart. Nu, sista, får jag? Dra tag och så bara ut nu. Oh, kom den. Oh, nu kom den. Nej, men. Jag hör att den kommer. Oh, nu. Får se. Åh, den är så lös. Det är mycket blod. Ta en mugg då, så kan man spotta. Kolla blodet. Eww. Har du inte hjälp på tårna? 1, 2, 3. Nu kommer den. Ja, nu kommer den. Nej. Se. Har du tagit sypar in på tanden? Du har sypar. Nu vill jag ta. Va? Ska du få bort? Jag får inte pappa då. Jag kommer. Jag kommer. Se. Pappa. Och det är ut. Vad sa du? Kan jag klippa i tanden? Kommer du klippa vid den så? Kör nu då. Kommer jag inte åka ut? Jag bara får modet. Vad är det nu? Så, 1, 2, 3. Fäll dig ut. Jag med. Fäll dig bara neråt. Den är neråt. Den är redan längst ner. Den är ner. Nej. Den är mer neråt. Bara tryck till så här. Tryck till neråt. Jag provar sen här. Nej. Ser den lös ut? Ja. Lite. Får jag känna nu om man bara... Nej! Den sitter bara på en sån här pitta liten bit. Vad är det här tanden? Jag vet inte.
Då ska vi ta upp den. Där. Den flög. Den flög. Där är den. Får vi se den där? Yay! Tummen upp! Nej, en flygtand. En flygtand.